Du får nu höja, tror jag. Är det där vår middag idag? Det är som är kvar efter dagens. Nej, det här är slut. Jag såg drickan ifrån början. Jag missade rosmarinen där och jättet. Nej, men jag skulle inte ha fortsatt. Måste vi ha depp musik? Finns det ingen bättre? Nej. Peter i mark. Eddie vill huta! Här satt han ju! Gud vad klar! Så jävla god! Du vet vad du ska spela, Jonas! Om den som luktar fotsvett. I mat! Den som luktar fotsvett. Nej. Kontakt! Nej, inte Peter Nörn! Jag spelade sånt här hela natten. Nej, jag tycker jag är så jävla god. Så slår du på punk. Ja, det var lite. Så slår du på punk jävla. Det är säkert att det var lite längre. Nej, de var inte där. Nej. Antingen var det där eller så var det där. Ah. Nu är det blöt. Kan någon stänga av? Är du blöt? Tryck på. Är du blöt? Jag alltid blöt. Avsluta. Jag lovar, hon är garanterat blöt.